Bojan gör ju 1-0, ställer frågan vi alla undrar. Och så blir Janne superkränkt, alltså självmål. Och så börjar Janne hetsa, du som har så jävla bra tränarkarriär liksom. Däremot var han ju proffs, så Janne har inte varit proffs. Så då kontrar ju Bojan med det, och du hade ju en väldigt bra spelarkarriär. Men sen så, vadå, får jag invandrare? Och så blir det liksom självmål för Bojan. Då bad ändå Janne om ursäkt, jag sa inget rasistiskt. Så det, han backar ju inte från det så. Och då sa ju han någon sån där, jag kan förlåta, men jag kan inte glömma. Och då kände jag så...